Taja! Taja! Ett ljud som man inte gillar riktigt i alla fall. Han har kanske fattat att Stoja har en kompis med sig. Stoja! Nu står jag här och vinkar på hotellen. Ser om han reagerar på det. Nej, jag har inte det heller. Stoja! Han verkar skita fullständigt med. Han är helt fokuserad på hunden. Det är en stor bäst. Han är dessvärre inte skjutbar då. Hej, hej! Hej, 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 hej! Nej, han skiter fullständigt i mig. Nu gick det loss. Så i alla fall får vi se hur länge det dröjer.